Valen 1881 och 1884 markerade en betydande förändring efter det så kallade menlösa 70-talet. 1880-talet innebar en period av ökad engagemang från olika intressegrupper, en radikaliserad samhällsdebatt och framväxten av modern litteratur. 1880 hade Sveriges första statsminister, Louis de Geer, ersatts efter att ha regerat sedan 1876. Arvid Posé från Lantmannapartiet blev istället statsminister. Den politiska scenen i Sverige genomgick snabba förändringar. Valkampanjerna inför valen 1881 och 1884 var mer intensiva än tidigare. Valstriderna började i Stockholms valkrets och spred sig sedan till andra städer och landsbygden. Det ökade engagemanget märktes främst genom fler valmöten och en ökad rapportering från landsbygdspressen. Speciellt inför valet 1884 kunde man se en början till en mer nationell valdebatt. Inför detta val infördes nya kampanjmetoder som dörrknackning och uppföljning av potentiella väljare. Dessa metoder påstås vara amerikansk influerade. Fokus i valkampanjen år 1884 låg till stor del på den så kallade Rundbäcksfraktionen inom Lantmannapartiet. Tidningen Vikingen publicerade det som kallas Sveriges första valprogram. Även om det inte hade några officiella undertecknare eftersom fraktionen var inofficiell. Under sommaren 1884 skickade Rundbäckarna ut ett stort antal färdigskrivna ledare till landortstidningar via Vikingens redaktion. Trots motstånd från sina kritiker och nedsättande tal om politiskt centralkök fick dessa artiklar stor uppmärksamhet och påverkade valdebatten. Samtidigt fortsatte det personliga samarbetet mellan politiker och tidningar, vilket hade pågått sedan 1830-talet. Partiledarna deltog fortfarande endast sporadiskt i valkampanjerna. Inför valet år 1881 höll Charles Dixon från Centern ett möte med sina valmän i Göteborg, medan Emil Kay från Lantmannapartiet presenterade försvarskommitténs ståndpunkter i ett möte i Katrineholm. Bröderna Rundbäcks skribentverksamhet kan ses som ett exempel på en ny form av kampanjarbete för partiledarna. Även om Rundbäcksfraktionen inte formellt var ett parti. Efter valet år 1881 var den äldre generationen av politiker på väg ut ur partipolitiken. Endast Karl Ifarsson fanns kvar av de ledande partiledarna. Rundbäckarnas försök att påverka pressbevakningen var det mest anmärkningsvärda inslaget i valet 1884. Medan det är svårare att hitta en liknande beteckning för valet år 1881. Termen centralköksvalet användes av motståndarsidan för att nedvärdera detta försök. Statsvetaren Gunnar Wallin betonade böndernas ökade inflytande under valen, vilket ger namnet bondevalet 1881 rätt passande. Och här är resultaten för valen 1881 och 1884. Lantmannapartiet ökade med 9 mandat och fick totalt 101 mandat. Centern tappade 9 mandat och fick totalt 25 mandat. 80 ledamöter var partilösa. Inför valet 1884 hade Carl Johan Tyselius efterträtt Arvid Posé som statsminister. Han regerade från 1883 till 1884, innan han också blev ersatt av Robert Teptander. Och detta var resultatet. Lantmannapartiet ökade återigen och fick 104 mandat. Nya Centern, ett nybildat parti, fick 14 mandat. Centern Högern, också ett nybildat parti, fick 2 mandat. 94 riksdagsledamöter var partilösa. Och det var allt jag hade för denna video. Tack för att ni kollade. Glöm inte att gilla och prenumerera. Och så ses vi nästa. Tack.